Berit gick till vårdcentralen för hon var trött. Doktorn tog ett blodprov och svaret blev rött. Doktorn hon blev blek och sade du har goda chanser. Även ifall detta skulle vara något avvikande. För du kan säga avvikande, prata om chanser, men säg inte, säg inte. Berit kom till röntgen som knäppte bild på bild. Röntgenläkaren kom ut, hans röst var ljus och mild. Han sa inget akut och inga ambulanser, men du ska genast till en cytolog, det kan vara en förändring. För du kan säga avvikande, prata om förändringar och inga ambulanser, men säg inte, säg inte. Cytologen stack i Berit med sin lilla nål, och Berit blev en nåldyna med många röda hål. Cytologen sa se över testamente och finanser, för detta skulle kunna vara något elakartat. För du kan säga avvikande, prata om förändringar och något elakartat, testamente och finanser, men säg inte, säg inte. Onkologen var så lugn som om hon tagits desolid, och Berit kände trygghet och förtroende och frid. Hon sade, detta cellgift ska vi ge dig i seanser, men det kommer bota din malignitet. För du kan säga avvikande, prata om förändringar och något delakartat och en malignitet och cellgift i seanser, men säg inte, säg inte. Efter denna långa dag, och maken frågade om dagen hade gått bra. Berit svarade, doktorn kommer ge starka substanser, men de kommer kunna bota mig från min cancer. Men de har sagt avvikande, pratat om förändringar och något elakartat och en malignitet, och att det finns en knöl och att det finns en knuta och en oklar tumör. Förtätningar som stör och positiva fynd. På röntgen fanns en fläck och en oväntad struktur, och positiva provsvar och risker och chanser. Men vad är det för fel att ha en cancer? Nej, vad är det för fel att ha en cancer? Det här ordet som är nästan tabubelagt av att i många år. Men vi här idag, vi pratar om cancer. Jag hoppas vi får en jättefin dag med många diskussioner. Stopp. Det är Tommy, han är teknikansvarig. Då ska vi se om jag klarar tekniken. Så varmt välkomna. Vi är jättestolta över att ni är så många här idag. Och framförallt är vi stolta och glada också över att vi under dagen kommer att få träffa två ministrar. Först ministern för högre utbildning och forskning, Helene Hellmark Knutsson, socialdemokrat. Varmt välkommen. Och som ni har märkt, vi fotograferar och vi filmar. Och om ni inte vill vara med på bild eller i filmerna, så ber vi er undvik kamerorna, så vi slipper klippa bort till det i efterhand. Men det är klart ni vill vara med. Ja, lite kort om oss. En ideell organisation som framförallt sysslar med intressepolitiska frågor. Alltså att påverka de som fattar besluten om cancervården. Och medlemmar hos oss, vi har 10 medlemmar.
Och det är 10 nationella organisationer och så är det några lokala föreningar och sen har vi stödmedlemmar. Men egentligen företräder vi bortåt 30 000 patienter och närstående. Och det här är vi som är nätverket, vi som är nationella organisationer idag. Och så har vi då en bröstcancerförening också med oss. Och vi hoppas självklart att alla så småningom ansluter sig. Och jag kan också berätta att på Socialstyrelsen ligger en ansökan om att vi ska bli godkända som samarbetsorganisation för cancerrelaterade patientorganisationer. Vi tycker om att nätverka och att jobba med många, att skaffa oss kunskap. Vi är medlemmar och partners i flera andra organisationer. De här, Forska Sverige, Leading Healthcare, Forum för Health Policy, Tobaksfakta. Och sen har vi ett nätverk som heter för Nationell Canceragenda. Det är ett samarbete mellan vi som, oss som patientorganisation. Det är Livs onkologigrupp som är så att säga, vad ska man säga, ja, projektledare för det här. Och i den här gruppen så förekommer både akademi och andra beslutsmyndigheter inom cancer. Våra viktigaste frågor inför valet, de är som de alltid har varit. Eller att säga. Det här är ett långsamt arbete droppande på stenen. Rätt vård på rätt plats vid rätt tillfälle. Och vi vill ju ha en ny hälso- och sjukvårdslag. Eller rättare sagt, vi vill ha en riktig patienträttighetslag. Högspecialiserad vård ligger oss varmt om hjärtat. Det har vi stridit för i många, många år. Vi är väldigt glada åt nivåstruktureringen och vi ser fram emot att att det blir ännu mer jobb gjort där. Men även vi behöver den nära vården. Där ska vi få en tidig diagnos. Där börjar vi och där, dit kommer vi tillbaka. Det behövs utbildning för primärvården inom cancern eller kronisk cancer och kroniska biverkningar. Vi har varit ute i debatten lite som jag hoppas ni har sett. Och stuckit ut hakan om både vården och forskning och annat. Vi vill också tacka andra samarbetspartner. Vi har Small Media Foto här idag. Pelle T, H-fotografen. Yeah. Och Populate som filmar. Vi har PR-byrån, RNP Media. Arvin som sköter våra sociala media och hemsida. Och Get a Newsletter, det här nyhetsbrevet som jag tror många av er har fått redan och får. Och det går att prenumerera på vår hemsida. Sist men inte minst, den här dagen hade inte varit möjlig utan stöd. Idag har vi inte mindre än 16 företag, läkemedel och diagnostik. Och tack för att ni stödjer nätverket med inte bara Världscancerdagen utan för allt arbete ni gör inom forskning. Vad hade vi cancerpatienter tagit oss till utan forskning? Ja, det var allt jag skulle säga för stunden. Och inte bara att vi har 2 ministrar medverkande. Vi har också tidigare socialministern Göran Hägglund. Välkommen! Tack så mycket. Tack. Och min uppgift blir att försöka hålla ihop det här programmet och se till så att vi håller ett högt tempo utan att för den sakens skull missa det som är det väsentliga. Och jag tycker att det är en oerhörd styrka med den här dagen som ju infaller den 4 februari varje år. Det ger ett tillfälle att stanna upp ett ögonblick, fundera på vad hänt sedan förra året. Några nya framsteg och glädjande nog så kan vi ju se väldigt många framsteg förstås. Men också att fundera över vad borde bli nästa steg i utvecklingen. Vad är viktigt för patientorganisationer, anhöriga organisationer, för industrin, för politiken att medverka till. Vad kan vi göra tillsammans? Och jag tycker att det är något fantastiskt där vi träffas över väldigt många olika gränser och får en möjlighet att få del av den senaste kunskapen och se framåt vad vi ska göra under det kommande året.
Det här kommer att bli en bra dag, tror jag. Inte minst eftersom förutsättningarna är väldigt, väldigt goda. Vi har ju medverkande som tillhör de allra bästa från sina respektive områden och som kan utöva ett inflytande när det gäller cancerområdet i Sverige. Och vi ska göra vårt yttersta att få dem att vara tydliga. Så tydliga som möjligt när det gäller besked om vad de vill åstadkomma, hur det ska göras och när det ska göras. För vi vill veta tidtabellen framåt. Under en och annan punkt, om de här personerna som står på scenen inte blir allt för mångordiga, så kommer det möjligen att yppa sig en möjlighet för er att medverka. Och då är det två saker som gäller. Det ena är att ni är på hugget så att det inte blir långörer, utan att vi snabbt kan hålla tempot uppe. Och den andra punkten är inte mindre viktigt, utan det handlar om att inte ta tillfället i akt att hålla ett längre anförande om favoritämnet hjälpligt förklädd till en fråga. Utan att ställa frågor nyfiken på vad faktiskt den svarande har att säga. Det tror jag uppskattas av oss gemensamt här i lokalen. Jag vågar lova att det här kommer att bli en både lärorikt och intressant dag.